De här punkterna är viktiga. Och som jag säger då till preoperdömningen så har vi gjort ett förslag på vad man ska tänka på när man tittar på sina patienter. Och det ena är ju att man ska ta en anamnes och veta vad som har hänt. och Då hänger det återigen på dokumentationen som jag sa. Sen är det ju så att det finns många sätt att undersöka en patient. Men om vi tar den här Sunt Förnuft och bit, så Tänker man på de här sakerna så fångar man väldigt många patienter utan att man har missat så jättemycket. Det är enkelt och det är något vi kan ha kvar i huvudet. Naturligtvis kan vi göra fler undersökningar om ni har möjlighet. Men det är ju inte alltid vi har det. Vi blir inropade på sal och så ska vi söva en patient och så tycker vi det ser lite konstigt ut. Det gäller att ha det i huvudet också. Och Det sista är ju att vi ser patienterna innan vi söver dem. Vi ber dem gapar Vi gör en undersökning. Det är väldigt mycket pappersbedömningar nu för tiden. Och Det är inget fel i det, men man kanske måste komma in innan de har börjat sövningen och bara kolla det. Eller få in det i sina rutiner av de som tar emot patienten. Så att de tittar på detta. Som ni märker så lägger jag väldigt stor vikt vid massa saker som inte har med just luftvägen, alltså med hur vi intuberar och sånt. Utan det här är ju innan vi har kommit så långt. Och Det är väldigt viktigt. Vi brukar säga, där jag är, att den preoperativa bedömningen, där hittar vi våra problem som gör att vi inte får några problem. Vi har löst dem innan. Så det är viktigt. Då så. Nu var det ju så att på den gamla algoritmen så hade vi förväntat svår luftväg ihop med den oförväntade. Och här har vi tagit bort den förväntade och egentligen kommit fram till att det finns bara tre sätt att hantera den. Ja, det finns egentligen fyra sätt. Det ena är att man inte gör något. Patienten får vara vaken och spontan andas i någon typ av lokalbedövning eller inte. Men om vi nu ska göra någonting så finns det tre sätt. Och det, ena, och det vanligaste är ju att vi ser över precis som vanligt men har en strategi på hur vi ska komma åt luftvägen. Men det är fortfarande att vi ser över och manipulerar med luftvägen. Men vi har ju fått videolaryngoskop som har gjort det väldigt mycket enklare. Och att man ser till att var har vi problemet och kan man flytta på det? Är det mjuk vävnad och inte? Vi har ct undersökningar Man kan ta ett fiberskåp och titta ner näsan och så vidare. Det andra är att ja, då får vi göra en intubation. Det är det vi har. Med en vaken spontan patient och under tiden vi fixar till den här luftvägen så får den fortsätta att andas. Och det tredje är för i i lokalbedömning. Det är inget ovanligt. En del kirurger tycker inte om det. De vill inte ha en vaken patient. Men är det riktigt bråttom och en urdålig patient så är det enda sättet att göra någonting. Och en riktigt dålig patient då testerar inte mot någonting. Den har fullt upp med att andas. All, all energi läggs på att hålla igång andningen. Så egentligen kan vi göra vad som helst med den. Det är som ett dåligt barn. När vi får manipulera med ett barn då vet vi, då har vi ett sjukt barn. Här har vi en sjuk patient. Så Det är de tre vägarna på den förväntade. Men då kommer vi till den här algoritmen på den oförväntade. Och där har vi då gjort en ny layout. Och den är återigen med färg. Vi går från grönt till gult till rött. Och Den är tänkt så att den gröna, den är... Vi kan maskventilera, men vi har svårt att intubera. Och då, Vad gör vi då? Jo, vi tar ett videolaryngoskop och tittar ner och så fixar vi det hela, för det mesta. Men ibland kan det ju vara lite svårt även då. Men det går bra att ventilera. Men vi kommer inte riktigt ner. Ja, men då är vårt förslag, eller vårt nya sätt att jobba eller mer tyngdpunkt på att vi ska göra så vi stoppar ner en laringsmask. Och så får vi tänka till vad vi kan göra. Och vad kan vi göra? Jo, vi kan fiberintubera via laringsmask. Med ett fiberskåp kan man gå ner, kolla läget och köra ner en tub. Alltså är det viktigt att få, gärna få ner en laringsmask som går att fiberintubera genom så att vi förenklar livet. Men nu är det ju så att det brukar ju gå bra att ventilera ett tag och efter ett tag blir det svårare och då hamnar vi i gul nivå här. Vi får svårt med maskventileringen. Ehm, och Då måste man ta ett beslut. Och Det är ju då att gå över till kirurgisk luftväg som är när vi inte kan vare sig ventilera eller ehm, intubera. Det här är ju inte särskilt vanligt. Det här är... Ja, jag vet inte, Siffrorna brukar vara mellan eller 0,04 eller till 0,02 procent. Så det är inte vanligt. Men de här situationerna utgör 25 procent av all anestesirelaterad mortalitet. Så när vi väl har hamnat där, då har vi ett risigt läge, minst sagt. Men då är det ju så att man ska tänka på vissa saker och det är ju att man ska kalla på hjälp. Det är därför vi har skrivit in det nu också. Det blir lite som HLR-algoritmen, att man ska titta på den här och försöka få hjälp snabbt och enkelt. Att man inte ska faxna, det har jag sagt tidigare, och att man inte ska glömma syrgasen. Och när man har gjort detta ja då, och det fortfarande är ett problem, då måste man analysera vad har vi gjort? Har vi gjort tillräckligt? Har vi en patient som är optimalt sövd eller är den för ytlig? Har vi muskelrelaxerat? Kan vi göra det eller ska vi försöka väcka? Och Har vi en funkande syrgasnivå, alltså hypoxi som är på gång? Då måste man bestämma sig och gå till nästa steg. Det som är nytt här det är alltså att vi trycker på att man ska använda videolangoskopet tidigt och snabbt gå över på den. Sen är det också att vi använder laddningsmask och att vi kan fiberintubera genom den. Det är ju lite nytt att vi fiberintuberar genom Och Alla ni som har varit med på sådana workshops som vi har hållit vet att det är inte så svårt. Men man måste ha tränat och man måste ha övat. Men all fiberskopi måste övas. Det tredje är faktiskt den kirurgiska luftvägen. och Det har väl en hel del av er gjort på den workshop som har funnits här, som Peter har hållit. Och Det är att man övar den kirurgiska luftvägen som vi nu säger ska överensstämma med Difficult Airways Societys förslag. Att vi använder oss av en skalpell, ledare och tub. Det var mycket hög frekvens av misslyckad säljningsteknik på INAP 4 när man använder den. Och av den orsaken har de ändrat sina beslut hur man ska gå tillväga och Vi kan inte se att det finns skäl att göra annorlunda. Så att det är en ny teknik för akut eller ehm, Och Förutom detta, så vi som jobbar med riktigt svåra fall har mer och mer börja kombinera videolangoskop och fiberskop för att få till en luftväg. Och det betyder att vi går mer och mer mot en oral approach på patienterna. Sen är det syrgasen. Syrgas måste finnas, måste finnas i högt flöde. Och det finns massa undersökningar och tekniker som testas. Och det enda vi kan säga är att syrgas måste ges, gärna i högt flöde. Någon teknik sägs ibland vara bättre än den andra. Det får vi utvärdera i framtiden och se var vi hamnar. Men glöm inte syrgasen. Okej, okay. då är det här den nya algoritmen som vi överlämnade till Sverige. Och När Sverige då har tittat på den så har de ju ändrat lite i layouten så den ska vara snyggare. <laughs> så det här är vår nya algoritm. Sen finns det även den här som vi hade på affischen där ute. Det är det jag skulle prata om och försöka förklara för er vad den innebär, varför vi har kommit fram till den. Och den kommer att komma upp på Sveriges hemsida. Men även hela det här textdokumentet som vi har reviderat och varit en stor del av det stora arbete vi har gjort vill jag att ni läser igenom. Och har ni synpunkter och åsikter så vill vi gärna ha feedback på det. För den här algoritmen måste ju uppvärderas eller revideras med jämna mellanrum. Och Det har varit lite lång tid nu. så Jag hoppas att ni gör det och att ni kommer ha nytta av den och att den kommer fungera. Tack!